Nej men titta där, Hotell Hansson. Nej men gud vad trevligt, vi går in. Ja. Följ med oss in. Sen jag började använda konferensrummet på Hotell Hansson, då har min omsättning ökat med 10 miljoner %. Och det är ju ganska skaplig ökning. När jag mår dåligt så brukar jag lägga mig och tänka på allt roligt man kan göra här på Hotell Hansson. Hallå, här borta. Nu under vintertid så tycker jag det är extra mysigt att ta in här på Hotell Hansson och värma sig lite. Är du precis som mig och älskar takbalkar? Då föreslår jag att du ska ta in på Hotell Hansson. Det är ena gött med en räkmacka. Speciellt på Hotell Hansson. Skål! Vi älskar Hotell Hansson!